Claude Collin, välkommen hit. Du var Tack. den så kallade visselblåsaren. Du är chefsläkare på ett barnsjukhus, Marina barnsjukhus Martina barnsjukhus här i Stockholm, i Sophiahemmet. Ja. Vi ska höra din historia sen. Men Matilda Blom, advokat och målsägandebiträde som alltså företräder fyra av familjerna. Hur reagerar du på domen? Inte förvånad. Precis som försvaren sa, mm. vi har ju väntat oss ett långt fängelsestraff. Åklagaren yrkade på tolv år, mm. så att det inte är inte riktigt eh, hela vägen men fortfarande ett, ett långt fängelsestraff. Nu hörde vi inte om det blir någon överklagande här från eh, barnläkarens eh, sida men vad tror du att målsägarna kommer att göra? Eh, det är ju upp till åklagaren i första hand men jag tror att mina klienter kommer känna sig nöjda med den här domen. Mm. Och så utvisning efter att straffet är avtjänat. Mm. Ja, eh, Claude Collin, det här är ju en eh, historia som har rullats upp. Och Man kan väl säga att utan eh, dig så vet man inte om han hade kunnat fortsätta. Eh, och Det här är ju något intressant. Han har alltså varit verksam på flera olika sjukhus mm, eh, runt om i Sverige. Och så kom han till eh, din mottagning och eh, där träffade han under en period på sex veckor nästan 200 barn. Ja, jag vet inte exakt, men någonstans i storleksordningen mm. över 100 i alla fall. Alla gånger. Kan, kan du berätta vad det var som gjorde att du reagerade? För många har ju tittat bort, om man kan använda det uttrycket. Det kan man säga. Han kom ju till oss ganska... Han skulle vara hos oss i sex till sju veckor. Och under den sjätte veckan, anställningsveckan så kom det fram två orosindikationer från två familjer där man tyckte att undersökningen hade varit lite väl grundlig och han var väldigt kelig och kramande mot barnen. Det kändes helt enkelt inte bra och att undersökningarna var omfattande. Och Det kom två sådana och ytterligare en under den sista anställningsveckan. Och ja, Vad var det som gjorde att man reagerade? Ja, för det första måste man... Det är ett ganska cyniskt sätt att se. Men pedofiler finns där barn finns. Det, måste, det får man aldrig någonsin glömma. Sen måste, och Då måste man ta föräldrars orosindikationer på fullaste allvar. Du var ju hans chef. Det var inte så att du tänkte att jag ska kalla in honom? Nej, jag ville inte göra det. Jag fick förslaget att göra det men jag valde att inte göra det. för Just av det skälet att han hade kanske någonting i sin dator. Det här var bara känslor och ganska mm. lösa indicier. Men vad som hände efter de här två orosindikationerna... Jag satt en fredag. Och och så gick jag in och såg att Normalt sett när en doktor ser en patient så dikterar man en ljudfil som skickas till sekreteraren för utskrift, en slags dokumentation. över besöket. Men det saknades dokumentation på 35-tal barn. Och då gick jag in och tittade och så såg jag att det är över 95 flickor. Vi har inte den uppdelningen på barnsjukhuset, Martina. Utan Vi har lika många pojkar som flickor. Mm. Och då gick jag in och tittade, tänkte, ja men vad jag såg varför varför de kom till Martina. Och så gick jag in och Vad såg, var det för någonting som kunde hon sökte det vara för? precis som Matilda säger, ont i örat eller nageltrång eller så vidare. Och sen så gick jag in då och tittade vad gjorde han digitalt vid det besöket. Och så såg jag då att det förekom recept mot underlivsvamp och jag visste orsaken, då fanns det inga alternativ för mig. Du är själv specialist ja. på det området, ja. urolog. Ja, jag är barnkirurg, urolog. Mm. Är det... Och då är det ovanligt, är det så med barn? Det är ovanligt, mm. absolut. absolut. Att barn har svamp i den åldern. Vad, vad gjorde du i nästa steg då? Kontaktade du föräldrar, eller? Nej, vad jag gjorde? Jag åkte ner i, och polisanmälde i eget, eget namn en fredagkväll. Och Sen så tog det någon vecka innan polisen började titta på det här och så vidare. Och Sen så häktades han så småningom. Och... Han anhölls först och var på väg, var det inte så? Ja. Jo, det var också en konstig historia i det hela som inte har nämnts, för det har inte med, med, med domen att göra. Men han skulle iväg till Ukraina och hämta ett surrogatfött barn som han hade ensam vårdnad om. Och hade bett om pappaledighet? Var... Mm, han skulle vara så sex veckor och sen skulle vi ta en vidare diskussion om en fortsatt anställning eventuellt. Mm. Så han ba var bara anställd sex till sju mm. veckor. Samtidigt med vår anställning han hade han en anställning på Kry. Mm, just det. Och det är ju så han har blivit omtalad också i media. Mm. Den här kryläkaren. Kry har ju anmält sig själva här, för att det här är ju det som är... Anmärkningsvärt att föräldrar har, då, precis som du berättade Matilda, eh, uppmanats att framför kameran KRI, eh, kamera eh, klä av barnen och, och undersöka sina barn. Mm. Vilket inte... Jag vet att du är starkt kritisk till, till att man har den här typen av undersökningar. Ja, inte för... bara i hans fall, utan... Nej. Det handlar ju om ett väldigt förtroendekapital man har som förälder till en doktor, till exempel. Och att man tror att det, har, att det är av betydelse för undersökningen. Dessutom en, en väldigt vältalig doktor och karismatisk doktor som ger ut sina visitkort och säger ring mig när som helst. Jag tar hand om alla era besvär. Man har ett enormt förtroende. Mm. Så det är inte så lätt för föräldrar överhuvudtaget. Det är han som är specialisten på manipulation. Mm. Och jag är kritisk mot emot vissa delar av säkerheten kring Krys och andra digitala vårdgivares hantering. I det här fallet så tror jag att han i samband med de digitala undersökningarna filmade datorskärmen skärmen externt med egen kamera. Vad är det då för säkerhet att dessa filmer kan spridas? Mm. Han hade ju 200 timmar barnpornografiskt filmmaterial i sin dator. Mm. Du, det var inte bara hos dig och på din mottagning, mottagning han var. Nej. Han var runt om i landet, på olika mottagningar. Jag har varit i Sverige sedan 2014 och haft anställningar på nästan ett år, tror jag, bland annat i, i Skaraborg och på andra ställen där det är enligt uppgift då, ska ha förekommit orosindikationer på samma sätt som vi fick Orosindikationer. Man tog upp det till diskussion, tydligen, jag vet inga detaljer men man valde att lägga ner de här. Varför, tror du? Jag tror... det, det Naturligtvis vill ingen vårdgivare ha en pedofil som jobbar på deras Att det skulle förstöra ryktet? På det kan vara så här att man vill inte se det här. Man vill inte se det faktum att det kan förekomma. Man vill egentligen få det här att försvinna. Men pragmatiskt och cyniskt Pedofiler återigen finns där barn finns, mm. och kommer orosindikation så måste man följa dem fullt ut. Varför de la ner det, det vet jag inte. Matilda Blom, vad, vad tänker du när du hör det här? För barnen som är målsägande, 55 barn, kommer ju från olika delar av landet. Mm. Ja, det gör de. Och jag tänkte på en sak när ni pratade mm. om det här speciella Säkerhetsbristen, kanske, just vad gäller digital vård. Så ska jag också säga att han, det har ju också skett att han har filmat under en fysisk undersökning i, på ett sjukhus. Mm. Hur har han kunnat göra det? Då har han haft sin mobiltelefon i bröstfickan på den här läkarrocken med kameran på, utan att det syns. Och detta har man kunnat beslagta som bevismaterial? Precis, det har, mm. det har spelats upp i, i tingsrätten mm. då, som bevisning för en av de här grova våldtäkterna mot barn. Och vad är grov våldtäkt mot barn? I det här fallet. Ja, I det här fallet så rubriceras det som grovt av olika anledningar. Dels så har han ju agerat hänsynslöst genom att missbruka just det här förtroendet som Claude pratar om. Mm. Och Sen att det också rör sig om barn av så låg ålder. Mm. Och att han har penetrerat de här barnen vilket Precis. när det gäller barn anses vara grov våldtäkt. Penetrationen är en förutsättning för att det ska rubriceras som våldtäkt. Mm. Så det är det som skiljer Eh, grovt sexuellt övergrepp mot barn, som mm. är eh, det vanligaste i det här åtalet. Eh, men det, jag tror det är fem fall av grov våldtäkt mot barn. Och skillnaden mellan de två rubriceringarna är just penetrationen av... I det här fallet så rör det sig om fingrar eller eh, läkarverktyg då, som man har fört in i underlivet eller anus på de här mm. barnen trots att det inte har funnits ett medicinskt syfte. Och han har ju förnekat och sagt att det här gör man... Eh, det här brukar han göra och det här är liksom rutin. Mm. Eller hur? Det har varit mm. hans... Hans försvar. Eh, han har inte bedömts eh, som psykisk, tillräckligt psykiskt sjuk för att eh, få rätt psykiatrisk vård. Mm. Hur har rätten resonerat där, tror du? Ja, där, där är det ju läkare som resonerar. Så där läser ju tingsrätten ett utlåtande mm. från, från läkarna och, och utgår från det. Sen, alltså, självklart, det tycker nog alla att det finns någon form av störning när man begår den här typen mm. av brott mot barn. Så det de tar ställning till är bara, finns det i juridisk bemärkelse en allvarlig psykisk störning mm. som innebär ett fängelseförbud? Men, men den här läkaren har ju själv berättat om eh, i förhör sitt, sitt sinnestillstånd vid olika eh, perioder. Alltså att han har arbetat extremt mycket, vilket han har. Han har haft ett stort antal patienter under de här åren. och att Det kan ha inneburit då ett utmattningssyndrom och att han inte kanske riktigt har vetat vad, vad han gör alla gånger. Och... Mm. Men den här systematiken, tillvägagångssättet han har haft tycker jag visar på precis motsatsen, att han har varit väldigt medveten. Mm. Du har ringt upp föräldrar också ja. efteråt och det, här... det är ju känsligt ja, det, är, det är, jätte... är så mycket skuld i det här, ja, tänker jag. Ja, det är förälder. jättekänsligt. Vad vi, vad vi bestämde att göra, jag tog hjälp av ett par kollegor också, det är att vi skulle ringa alla föräldrar som har barn med flickor mellan 2 och 13 år och det kräft... Som har varit på mottagningen? Ja, som har varit på mottagningen. Och det framkommer ett, ett ytterst ett system ett, som, han har, som han har tillämpat för att få de här barnen till sig på olika sätt. Så att det är väldigt systematiskt. Eh, vad, vad menar du med det? Han har skärmat dem? Och... Ja, alltså, barnen han har träffat på Kry har han tagit till en fysisk undersökning eftersom han hade en samtidig anställning hos oss. Mm. Och så har han undersökt dem och så har han etablerat ett förtroende eh, och så har han givit visitkort. Men vi har ringt alla föräldrar, som du säger, mm. Malou, och eh, Ibland så uttrycker föräldrarna Men det var en jättebra doktor mm. för han tog hand om allt. Och i många fall bestörtning för oss, eh, naturligtvis, och skuldkänslor. Och Då är det tror jag att det är väldigt viktigt, att som vi ju försökte göra, att betona Skulden ligger inte hos föräldrarna. Det är han som är specialisten på manipulation. Vi pratade just om att barnen har inte blivit förhörda mm. för att föräldrarnas önskan har varit att de ska hållas borta ifrån det här. Mm. Du som är barnläkare, vad, vad tror du att man ska ge barnen för stöd? Ska man på något sätt eh, ge dem ett stöd efter det här? Jag tycker Matilda uttryckte det väldigt väl att föräldrarna har ju velat avstå från att plocka fram det här för barnen. För de är inte traumatiserade på det sättet för de vet inte hur en läkarundersökning ska mm. gå till. Och dessutom kanske haft föräldrar som tyckte att det var okej. Okay. Mm. Och det är ju deras stöd i undersökningssituationen. Så att det här måste man ju se från fall till fall, mm. naturligtvis. En, en sista fråga bara. Jag tycker ändå att det är så märkligt att inte andra har Även, de har ju tydligen reagerat på de här orosanmälningarna eller den oro som föräldrar har talat om, att man inte har gjort någonting. Ja, jag kan tycka det är så här i, i efterhand när man tittar att man borde ha tagit de här orosindikationerna och följt upp dem på ett helt annat sätt än vad man gjorde. Det kan vara så att det, man, vill, man vill inte se det här och då vill man få, få det att försvinna. Mm. problemet. Han hade kunnat fortsätta? Ja, hade man stoppat honom redan när man fick de första indikationerna så hade, så hade det varit betydligt färre barn inblandade. Dessutom så var han otroligt manipulativ med personalen. Sjuksköterskor älskade honom, och läkare och tyckte han var bra och så vidare. Mm. Det här barnet som, det här ligger utanför själva ja. domen men det barn som han nu är surrogatförälder åt, vet du någonting om om det barnet som han skulle åka och Nej, hämta? Nej, jag vet ingenting annat än rykten att det är någon i hans familj, syster eller pappa som har barnet i, i Spanien just nu. Men jag vet inte om det stämmer. Nej. Får se. Nej, För det är inte någonting som ligger i det här målet. Nej. Eh, hur har de personer som du har företrätt reagerat? till, framförallt föräldrarna. Mm. Det har varit slående när man har suttit och lyssnat på alla de här vittnesmålen från föräldrar, att nästan alla beskriver exakt samma känsla. Och det är den här, hur, hur kunde jag inte fatta det här? Mm. Hur kunde jag inte reagera under undersökningen? Att varför ska du titta? Varför ska de ta av sig trosorna? Och så vidare. Mm. Så att det är en, en skamkänsla, som många mm. uttrycker. Um, och sen så tror jag kanske att det har varit skönt för föräldrarna att inse att de absolut inte är ensamma om den känslan. Mm. Och att det är i princip ingen som har avbrutit mm. eller reagerat. Men det, det tror jag är något som de kommer bära med sig eh, ganska länge. Hörni, tack för att ni kom. Eh, vi kan väl upprepa då att domen blev alltså tio års fängelse. Åklagaren hade yrkat på tolv, men tio års fängelse och när straffet är avtjänat så ska den här barnläkaren utvisas från Sverige. Han nekar till brott, ska vi säga också, barnläkaren.